Sandra Dahlberg. Ja! Högsta önskan för dig jag flyttat berg. Jag hinner ångra mig, bekänn nu din färg. Om du än tvekar så vänd om. Tänker inte ge mig förrän elden brunnit ut. Visst kan du blunda, men jag vinner till slut. Jag låter dig förstöra allt jag någonsin velat vara. Tack, men nu vet jag att du är inget att ha. Vår import från Klimpfjäll, Sandra. Tina, gillar du det här? Ja, alltså det är väldigt svårt att inte tycka om den här galna människan Sandra Dahlberg. Jag tycker hon är helt underbar. Jag tycker, alltså det är sån himla tillgång att hon verkar vara precis som hon är. Utan vare sig kameran är på eller inte. Jag har ingen aning, för jag känner inte henne. Men alltså den här fusionen som hon gör med lite hårdare musik och folkmusik, det är inte alltid det fungerar, men med henne funkar det alldeles utmärkt, för hon gör det så ut i fingerspetsarna till 100%. Och sen har hon ett jäkla sug i blicken, och det är en väldigt bra tillgång i den här branschen. Och sen tycker jag om att hon verkar aldrig gå ifrån sin stil. Bara säger hon halvstrippar eller vad hon än gör, och gör karatespark och allting. För det är bara roligt. Och så ler hon mycket. Jag gillar detta väldigt mycket. Och så ett litet extra plus för fiolen, för det är alltid kul när det kommer in lite nya grejer och sådär. Jättebra. Mm. Snälla ord till Sandra. Vi får se om du håller, för Sandra kommer ju utmanas av 4 vinsthungriga Fame Factory-elever. För det gäller ju inte att göra något fel här, för då kan det innebära att Fame Factory är slut
när kvällen är över. Vi befinner oss i början av Fame Factorys första veckofinal denna vårtermin. Och först ut var ju Sandra som fick väldigt många snälla ord av Tina, måste jag säga. Ja, det var jätteroligt att för jag har varit så himmelens nervös när jag gick ut på scen. Så. Blev du det? Ja. Och ändå så när hon plussade dig så sa hon ju att det är bra att stå på dig och verkligen gör din grej. Är det jobbigt att stå emot Bert och andra som ska tycka och tänka? Nej, inte. Vill de inte ha mig som jag är, då flyttar jag till Klimpfjäll igen. Okay. Men du har ju haft inte kanske så glamorös jul. Du har burit ved hela jul och nyår och så. Jo, vi har haft 40,5 minusgrader dagen före julafton, så vi har elda. Jaha, det är långt ifrån glamouren. Ja, nej, man får sova i långkalsonger och tjockstrumpor. Det är så himla kul, för du är en av dem vi ska få se i Melodifestivalen senare i vår. Hinner man tänka på det, tror du, här nu när du har skolarbetet? Hinner du förbereda dig mentalt? Ja, förhoppningsvis så hinner jag förbereda mig. Mentalt kommer jag definitivt att förbereda mig, för jag är en sjuattsikens människa på att hinna göra massa saker på nätterna och, eftersom inte jag får göra något annat. Ja, du har ju hade en jättekul koreografi, tycker jag, och dansar lite James Bondigt där i slutet så där. Och det hade du tyckt och tänkt lite om själv nu. Jo, det ska ni ta över lite. Jo, det tänkte att vi ska ta över lite mer ansvar på det, och jag tycker ju att det är väldigt väldigt roligt att dansa, men jag har ju verkligen aldrig varit något S på mig, och min mamma har alltid sagt att jag är så ovig och jag är stel som ett kassaskåp och alla de här kurserna, eller kylskåp kanske det var. Men jag tycker ändå att går man i en skola, då ska man försöka applicera lite grann av det man lär sig också och försöka liksom visa att man faktiskt utvecklas. Så. Mm. Då frågar vi Lotta, som har hand om koreografin och dansen här. Hur går det när eleverna tar över själva? Ja, men det går bra, titta. Ni ser resultatet. Är det svårt att hålla fingrarna i styr och rätta till då när man... Alltså man coachar dem ju lite, det gör man och vägleder dem sådär. Men jag tycker jättekul att det är just Sandra som har inspirerats av mina dansklasser. Ja. För att hon har väl tyckt att det var lite jobbigt det här med dans. Men så nu i veckan så hade vi lite mer så här kvinnlig dans och lite mer så feminina sidan fick de plocka fram. Och det tyckte Sandra var ju jätteroligt. Så ja, jättekul att se. Mm. Tack så mycket. Dags för nästa tävlande. I hans första veckofinal då kom han undan med blotta förskräckelsen när han blev tvingad att plocka fram sitt extra nummer. Men han övertygade publiken och sedan dess har han gått från klarhet till klarhet. Nu ska vi för tredje gången få träffa Whale-mästaren ifrån Göteborg i låten Hand Delivered, Robert Schuddas. Running to you, I'm coming to you, and I'll be on before the day turns into night. What your friend said about our relationship. When the cat is away, do the same mice will play? Do you reply to this? Well, to tell the truth, I haven't been faithful, but I know I have to make a change. It's the nature of a boy to be playful, but for this love, I'll be a man. I'm coming to you, and now we go before the day turns into night. Like an eagle takes to the sky, bring your love and deliver. I'm leaving for you, I'll be there for you, as steady as the daylight is to the sun. Baby, I will be the one. Child, the healing of your embrace. It's not easy for a man to be faithful when he doesn't see what's right in his face. Oftentimes he ends up regretting, 'cause he's not the one he cannot replace. I'll run into you.
Robert med de sammetsmörka ögonen, saunat, gillar du det här? Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag blir till dig. Ja, jag blir helt, jag vet inte vad jag ska säga. När jag tittar på genrepet så jag måste säga att jag blev övertygad redan där, för jag blev förvånad över hur mycket energi han hade redan på genrepet när det inte är några människor här. Och nu så var det bara ännu mer. Men det som gör mig gladast är att jag har alltid tyckt att Robert har en fantastisk röst, men att han inte har haft låtar som har gjort hans röst rättvisa. Och jag fullkomligt älskar den här låten och hans sätt att göra den. Och han har också jobbat med sig själv, för att han, nu kommer liksom in, nu är det inte bara en fantastisk röst, nu är det liksom utstrålning och hela paketet som bara kommer ut. Och jag vill köpa plattan. Typ. Hon är en av de elever som har väckt mest sympati, tror jag, på Fame Factory. Soltjejen från Stockholm som nu ska lyfta taket här i Olssons lada i Skövde med en riktig rocklåt. Please forgive me now, Sabina Baltzar Roth. What I feel for you will never die. As I recall, I hope that you believe me. Don't you understand? It's not easy for me. Would you stay this time to hear me say? Feeling like a fool. You think I'm a liar?
as I recall. Sabina, vad tycker du om henne, Micke? Jag kan ju börja med att säga att jag såg Sabina på scenen den här gången med tanke på att jag missade det i vintras här då, eller i höstas. Men nu såg jag henne här, exakt. Jag har tillbringat jul- och nyårshelgen med att läsa lite astrologi och såna här saker. Och vad jag har förstått då så finns det en slags kinesisk lära nu, lite feng shui-tänk här, som säger att det här är den bästa tiden just nu att plantera frön för vad som komma skall i livet här. Och helst kan man göra det inom den närmaste 2-veckorsperioden. Så att jag hoppas att Sabina någonstans kanske anammar denna lilla lära på något sätt. För att det är 2 frågor man ska svara på i den här läran. Och det är, stämmer det jag gör överens med det jag verkligen vill? Och vad brinner jag för och hur kan jag ännu mer uttrycka det genom det jag gör? Det Sabina, det jag såg här ikväll, det får jag inte riktigt grepp om, för det är inte riktigt den Sabina som jag har följt under hösten och där jag tyckte mig kunna skönja ett frö till någonting genom en viss genre, soul. Hon har den här rösten inom sig så. Det här vart bara förvirrat för mig, men jag hoppas att det inte är förvirrat för Sabina, att hon nu har tänkt ut och utnyttjat den här ledigheten som har varit nu mellan terminerna till att vara målfokuserad och använda den här terminen till något som hon verkligen, verkligen vill. Och är det då det här som hon verkligen vill, då har hon massor att jobba vidare på. Sabina, då undrar man, är det det här du verkligen vill? Så som jag ser Fame Factory så det är ett sätt att prova. Liksom. Man ska prova sig fram och hitta det man vill göra. Liksom. Och det är väl lite det utav det som jag tänker göra. Mm. Så att, det är hårda ord, men jag tänker fortsätta prova mig fram i alla fall. Mm. Så. Hur är det med Bert? Har ni grävt ner stridsyxor nu? För jag tycker du verkar så stark och glad nu när jag har träffat dig. Ja, vi har inte bråkat något på sistone. Mm. Du har fått ner honom på mattan, säg som det. Nej, det har jag väl inte. Vi får väl se vad som händer. Mm. Du, vi har en ny stylist på skolan. Mm. Hur har det gått, tycker du? Jag är jättenöjd. Jag älskar färg och sprak och testa på nya grejer. Så att jag ser inga hinder till det. Liksom, utan det är bara kul att ha någon som kan möta upp det. Mm. Vi har dem här. Martin. Hej. Hur är det att jobba egentligen med artister som stylist? De har mycket att tycka och tänka om jo, hela tiden. Jo, med människor som Klimpefjäll så har hon väldigt mycket att säga till om. Men däremot så tycker jag att hon blir väldigt sexy och den här strippen gjorde hon själv. Jeansen fick hon välja själv, men allt annat blir jättebra tycker jag. Och sen så är jag ansvarig för Fame Factorys kortaste kjolar genom tiderna tror jag. Okej. Men är det mycket, mycket kompromiss hela tiden när man jobbar med artister? Att man får väga vad de vill? Lite grann, men killarna är mycket enklare än vad tjejer är för att de har så mycket komplex som de absolut inte behöver ha. De här tjejerna, för de är jättesnygga allihopa. Mm. Men jag undrar, jag är också lite nyfiken på en stylistjobb. Så här, berätta hur du tänker när du ser en ny människa så där, som du ska klä på. Jag tänker väl lite efter personlighet så där, men jag försöker ligga lite före tiden. Jag tycker att som artist ska du skapa trender istället för att följa dem. Mm. Och det är det som är lite svårt i och med att de har en liten image i en dokusåpa, de följs 7 dagar i veckan. Och nej, så här har jag aldrig haft på mig innan. Och det är det jag ska försöka ändra. Så vecka 2 ska inte vara lika mjäkig. Okej, lycka till säger jag. Tack. Robert, ja, hand delivered.
Vad står den titeln för egentligen? Sona Sparrow, tack för dina ord. Jag har på bara gråta här i Green Room. Nej, hon gillar det här verkligen. Ja, det är underbart. Kändes det som du hade hittat hem i genren sådär? Absolut, alltså juluppehållet har gått till att verkligen tänka över höstterminen och sådär. Jag har pendlat väldigt mycket mellan stilar och pendlat. Jag måste lyssna till mitt hjärta, vad jag brinner för och vad anledningen till varför jag började sjunga överhuvudtaget. Det här, lite soligt, lite skönt, organiskt. Mm. Och det är på vinst och förlust. Jag måste göra det här, jag måste vara ärlig mot mig själv. Men det är som så Sabina säger, man ska få chansen att prova på lite olika genrer när man väl är här. Alltså det... Det är bara att önska er lycka till, båda två ikväll. Kvällens nästa tävlande, ja, ofrivilligt nog så har han skaffat sig en obehaglig ovana, alltid komma till extra nummer. Men gång på gång har ju faktiskt publiken visat att de vill ha honom kvar på skolan. Ikväll ska han sjunga Kom och håll om mig nu, Kalle Bergström. Kom och håll om mig nu. Kom och håll om mig nu. Genom nattrafiken jag följer dig hem, för våra hjärtan visar vägen. Vad händer sen? Kanske natten tillhör änglarna och kärleken dig och mig. För hon sa, ja hon sa, kom och håll om mig nu. Kom lite närmare mitt hjärta. Du känner den känslan som står i mitt blöd. Jag har aldrig känt så här förut. Kom och håll om mig nu. Följer dig upp på trappan till din lägenhet. Du bjuder mig in till ditt liv, visar varje hemlighet. Kanske natten tillhör dig och mig, och änglarna dansar här. För hon sa, ja hon sa, kom och håll om mig nu. Närmare mitt hjärta. Känner den stans som står i mitt bröst. Jag har aldrig känt så här förut. Kom och håll om mig nu. Kom och håll om mig nu. Kom och jaga iväg min smärta. Känner den saknad som finns i mitt bröst. Jag har aldrig känt så här förut. Kom och håll om mig nu. Och vi kan förlora med morgon. Men det vet vi först när natten tar slut. För hon sa, ja hon sa, kom och håll om mig nu. Kom lite närmare mitt hjärta. Känna den känslan som slår i mitt bröst. Ge mig din närhet adress. Kom, kom och håll om mig nu. I varje ögonblick finns bara du. Oh, kom, kom och håll om mig nu. I varje andetag finns bara du. Kom och håll om mig nu. Kom, kom. Kom lite närmare mitt hjärta. Känna den känslan som står i mitt bröst. Jag har aldrig känt så här förut. Kom och håll om mig. Ja, vad tyckte du om det här, Micke? Ja, med risk för att låta som jag som en skiva med hack i, så var jag nästan beredd att säga samma sak till Kalle som jag sa till Sabina alldeles nyss här. Dock är skillnaden att Kalle är väldigt tydlig i vad han vill. Han är ju en trevlig kille att se på. Han är glad, han utstrålar en säkerhet att han har hittat en genre som han trivs i och kan ha någonting att förmedla i den, enligt honom själv. Och det blir så här helylle. Han är inte farlig på något sätt. Han sticker inte ut å andra sidan heller. Det finns ingenting
jag saknar det här spänningsmomentet, att nu kommer det snart någonting oväntat. Nu tar han ett grepp som både publiken och en tv-publik eller en skivköpare kanske inte hade väntat sig, som gör att det lyfter sig lilla extra. Killar som Thomas Ledin och Uno Svenningsson och Niklas Strömstedt, jag misstänker att han sneglar ganska mycket på dem. De har en bred bas att stå på, de kan göra det idag. De kan vara trygga i sig själva och leverera samma låt om och om igen. Kalles känns som att, jag tycker att det här har vi hört under hela hösten och vintern. Jag hoppas att han verkligen tar fler grepp och fler steg under den här terminen nu, för att han gillar ju det han gör. Mm. Snart är det då dags för kvällens sista tävlande. Sen får vi se vem vinner och vem försvinner. Svaret kommer strax. Vi ska fortsätta vår veckofinal i Fame Factory. Vi kan konstatera att Micke Nystedt i juryn åt för lite pepparkakor, tror jag, i jul. För han var inte så snäll mot dig heller. Nej, men... Kan man låta det rinna av? Ja, det måste man. Mm. Ja. Du har ju då, som jag sa, haft en obehaglig vana att få plocka fram extra nummer varje gång. Ja. Betyder det att man tänker annorlunda? Lägger man mer fokus på andra låten då? Nej, jag vet inte vad jag lägger fokus egentligen. Publiken gillar ju dig, ja. För de vill ha kvar det, ja, varje gång. Ja. Nej, men det är klart man lägger fokus på första låten, det är klart. Mm. Mm. Du är lite bitter och besviken, känns som. Nej, mitt mål denna gången är att ta poäng, så jag hoppas jag får några poäng i alla fall. Några poäng vill, ja, du ha. Mm. Men du har ju faktiskt något som väntar där hemma också, om du olyckligtvis skulle bli tvingad att lämna skolan. Ja. En månad så blir du pappa. En månad så blir jag pappa. Mm. Ja, det är pirrad. Ja. Ja. Lycka till ikväll. Vi har sett fyra elever kämpa och plocka fram sitt yttersta för att behålla sin plats på skolan. Nu är det då dags för den femte. Det är en tjej som tillhör kanske det mest rutinerade på skolan. Vi har fått lära känna hennes rockiga sida under hösten. Men med en röst som denna är ingenting omöjligt. Can't Stop the Rain, Martina Edoff. Stop the rain from falling down. Can hear the laughter from the people all around. Just met for the first time, let's forget and start again. Moment back in time when we laid down, made you mine right to the end. Close your eyes and take you back to heaven. Gives you up without a fight. Breaking up inside. Oh, I keep my head held high. I make it right. Never thought she'd come between. Can hear the laughter from
will lay down major mine right to the end. Tid för pling och komma till tals. Mm. Det var länge sedan jag såg och hörde Martina före ikväll, och hon var bra redan då. Men den här sista tiden på Fame Factory-skolan så har hon ju utvecklats kolossalt mycket. Det här är stort, det är mäktigt och det är vackert. Hon kontrollerar varje ton och hon menar varenda ord hon sjunger. Och dessutom tycker jag att hon har hittat helt rätt med den här låten Can't Stop the Rain, den passar henne som handsken. Man säger ju att när det regnar så är det änglarna som gråter. Och om det är så, så tror jag att Martina redan har stoppat regnet. För inte kan de väl gråta när de hör det här. Det här är ju bara så vackert. Änglarna slutar gråta när de hör dig sjunga. Det här gick ju jättebra. Ja, tack så jättemycket för de jättefina orden. Mm. Känns tack, det som tack, du har hittat hem? Både och. Jag tycker det är fortfarande väldigt, väldigt kul att sjunga rockmusik, lite upptempo och sådär. Men när jag sjunger ballader då tycker jag att det här... Så jag hoppas det går att mixa. Mm. Kul är det i alla fall. Ja, grattis till fina ord från juryn och jag önskar dig lycka till. Tack så mycket. Det är dags för kvällens gästartist. Och den här killen kan man säga är en av flickfavoriterna om man ser bakåt i tiden på skolan. Han är en kung på de här melankoliska balladerna. Nu står han på egna ben. Han är en fullfjädrad artist som ligger etta på listorna och har framgångsrika turnéer. Snart ska han faktiskt också ställas öga mot några av de färska Fame Factory-eleverna i just Melodifestivalen. Här igen, halvvägs till himlen, Emil Sigfridsson. Det sägs att tiden går för fort. Allt som jag borde sagt och gjort försvinner sakta ur min hand. Halvvägs till himlen blir till sand. Livet förändras som sig bör. Precis som regnet utanför. Det blir till tårar på min kind. Halvvägs till himlen jag var blind. Jag kommer hitta vägen dit. Och även om det tar ett tag så går det bit för bit. Jag såg en ängel som jag inte kunde nå. Du var halvvägs till himlen redan då. Löven faller fler och fler. Kan inte ändra det som sker. Jag kommer minnas hur det var.
halvvägs till himlen, ensam kvar. Jag kommer hitta vägen dit, och även om det tar ett tag, så går det bit förbi. Jag såg en ängel som jag inte kunde nå. Du var halvvägs till himlen redan då. Na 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 nå. Halvvägs till himlen redan då. Oh, halvvägs till himlen redan då. Tusen tack! Ja, juryn, de har begett sig iväg och beslutar just nu sina poäng. Vem blir det som vinner denna veckofinal? Och vilka två får plocka fram sina extra nummer och tävla om publikens röster här i Olssons lada? Ja, det får vi se alldeles strax. Kvällen förhoppningsvis kunna fattat ett beslut. Ja, vem blir det som vinner och vilka två Fame Factory-elever får plocka fram sina extra nummer och tävla om publikens röster? Det ska vi alldeles strax få veta, men först tyckte jag vi tittar på en liten sammanställning av kvällens uppträdande. Kvällens fem tävlande elever. Juryn, ja, de ska helt individuellt nu meddela hur de har placerat sina poäng. En 8, en 10 och en 12 har de till sitt förfogande. Och först ut är Tina. Ja. Detta är ju en väldigt komplex bransch, den här artistbranschen, som vi vet. Och man kan ju komma fram på väldigt många olika sätt. Man kan ju sjunga jättebra, man kan sjunga jättedåligt. Man kan ha en image som inte går av för hackor. Och så kan man vara sig själv, som jag tycker att min 8 poängare är ut i fingerspetsarna. Så jag ger 8 poäng till Norrlands största naturtillgång, Sandra Dahlberg. Grattis till Sandra. Och min 10 då är en elev som sjunger så himla bra. En kanonlåt. Jag är aldrig otrygg när den här eleven sjunger. Och den här eleven har utvecklats otroligt mycket på skolan. Och jag blir så glad när jag ser min 10-poängare som är Martina Edoff. Martina!
Ja, sen min 12:a då går till en elev som jag tycker sjunger så bra. I en låt som är den bästa låten i Fame Factorys historia, tycker jag, min personliga smak. För den här låten knockade mig otroligt mycket idag. Och jag är heller aldrig orolig när den här eleven sjunger. Väldigt kan bara luta mig tillbaka och vara alldeles trygg. Jag har ett litet klagomål, och det är att den här eleven kan halvera sina wail. Inte i mängd, utan i längd. Och vad gör det? I mitt hjärta hade han ingen konkurrens idag. Så 12 poäng till Robert Sodas. Och det får jag säga jättegrattis till 12:an Robert där inne. Nu ligger han då förstås i ledning. Då bollar vi vidare till Micke. Ja, mina 8 poäng ger jag till en elev som har förvaltat den här ledigheten på ett mycket bra och smakfullt sätt. Lite grann som Carola gjorde förra veckan när hon kom tillbaka och visade vad han hade tänkt till. Jag tycker att han verkar ha tagit till sig både med- och motgångar under hösten och stakat ut ett nytt, tydligt mål, ett artistmål inom sig så. Och jag tycker också att rösten kom fram ikväll på ett sätt som jag inte har hört förr. Jag hör vad han sjunger det plötsligt. Jag anade lite så här Richard Marx i de här långa fraseringarna. Och lite varning dock för den här herrelösa ambulansen som kommer i slutet ibland. De här wailingarna, de behövs inte. En liten effekt ska det vara, inte mer. Men 8 poäng till Robert Sudas. Fler poäng till Robert. Den talang har aldrig funnits som inte består av en smula galenskap. Det tycker jag är ett härligt ordspråk. Mina 10 poäng ger jag till en elev som är som ett gyllengult hjortron i ett champagneglas. Så exotiskt, vackert, med en unik smak och med dessutom en liten effekt av att vara lite folkhemspilsk, tror jag. Bara höftrullningarna ikväll är ju vapen nog att framkalla laviner, inte bara i Klimpfjällstrakterna framöver, jag lovar. Jag är glad att Lap Shakira är tillbaka ikväll och inte och att den här isblå klänningen som vi såg henne uppe i Stockholm, att hon har slängt bort den, för det gjorde att hon såg ut som Maria Sionma på speed, tycker jag. Så att mer Lap Shakira, akta sminket bara så inte ser ut som Dee Snider i Twisted Sister framöver. Så 10 poäng till Sandra Dahlberg. Så där ja, Sandra upp på tredje, andra plats till och med. Ja. Då är man nyfiken på 12:an, Micke. 12:an, ja. Härligt. Vattnet gick nästan här i stolen. Hela elevens framförande var ju nästan till prickfritt, tycker jag, ikväll. Och balans, skärpa och en låt som verkligen tillåter också eleven att landa och leka med hela sitt register. Och Knakelig brakorkestern här i bakgrunden tillät ju också henne att vila de här tuffa partierna. Och jag menar, hon ser också helt oberörd ut när hon sjunger här. Det måste ju vara som ett Formel 1-lopp att landa en sån här låt. Jag kan bara tänka, jag skulle låta som en trasig dammsugare om jag ens försökt mig på det första refrängen. Jag får väl också ta på mig skammen stora strut eftersom jag satt med i Melodifestivaljuryn och inte tog med den här låten då. Men jag får väl reparera genom att ge min 12-taggare nu. 12 points, 12 poäng, 12 poäng till Martina. Förhoppningsvis blir det lite plåster på såren när Martina får 12 poäng här, Micke. 22 poäng, hon är i ledning. Därefter är då Robert och Sandra, och kvar på 0 poäng är som ni ser Sabina och Kalle. Vi får se om soundet kommer ändra på det. Mina 8 poäng vill jag ge till en artist som har en stark röst, en stark personlighet och som kommer fram i ett starkt och positivt scenuttryck. Jag önskar att den här känslan som artisten förmedlar skulle gå och tappa upp på flaska så att alla skulle kunna få en liten dos varje dag. Jag säger heja Norrland. 8 poäng till Sandra Dahlberg. Mina 10 poäng vill jag ge till en artist vars röst gör mig grön av avund. Styrkan, kontrollen, känslan. Artisten har en enorm närvaro och borde exporteras till USA ögonaböj. Med rätt material är det här en röst som är för stor för Sverige. Mina 10 poäng går till Martina. Fler poäng till Martina. Att vara sann mot det som finns inom en är det viktigaste för en artist.
Tron på sig själv i kombination med en själfull röst och utstrålning är det som kommer att ge den här artisten kraft att räcka till och att lysa i den här tuffa branschen. Håll inte tillbaka, fortsätt att ge. Du har så otroligt mycket mer. 12 poäng till Robert Sudde. Här händer det grejer. 12 poäng till Robert som då går upp på delad första plats. Mycket, mycket spännande. Pling. Mm. Vad ska du göra med listan här nu? Det ska du få höra nu. Hon har en personlig framtoning. Kaxig, stolt, med mycket energi. Hon har en fin röst med skimmer på toppen. Precis som jag föreställer mig Klimpfjäll. 8 poäng till Sandra. 8 poäng till Sandra. Spänningen är fortfarande på topp. Mm. En röst som flyter och svävar utan ansträngning och som det är skönt att lyssna på. Kvällens läckraste arr, där det inte finns något att gömma sig bakom. Med ett sånt arr måste man kunna sjunga. Och det kan han. Robert Suddas, 10 poäng. Robert, 10 poäng. En total inlevelse som ger en total upplevelse. 12 poäng till Martina. Och där har vi då kvällens vinnare. Det blir Martina som ikväll fick 44 poäng av vår jury. Och det betyder också då att det blir Sabina och Kalle som får plocka fram sina extra nummer och kämpa om att få behålla platsen på Fame Factory. Och domare, ja, det är publiken här i Olssons lada. De beslutar då efter att de har hört båda vem de tycker ska få återvända till skolan. Först ut är Sabina och hon har valt att sjunga som extra nummer The Best. You go, girl. You, my heart's on fire. You come to me, wild and wild. You come to me, give me everything I need. Give me lifetime of promise in a world. Speak the language of love like you know what it means.
Sabina. Nu lämnar vi över till Kalle som har valt att sjunga Det verkar likna kärlek, banne mig. I förrgår sa jag plötsligt nej till killarna, för de skulle ha ett party. Sen satt jag ner och kväll och konverserade med din mamma och var artig. Det börjar verka kärlek, banne mig, sånt som man ser på bio, tänka sig. Jag är även misstänksam, men tanken stiger fram. Men för all del, jag kan ha fel. Igår så gick jag med dig på en snyftare, jag som bara gillar pang-pang. Så satt jag ner och hörde på en stråkvartett, jag som bara gillar dang-dang. Det börjar verka kärlek, banne mig, sånt där som händer andra tänka sig. Det mesta pekar på att jag är kär och så. Men för all del, jag kan ha fel. I morse sjöng jag när jag borstade tänderna, och sen fick jag arbetsstille. Sen ringde jag till dig om inte någonting alls, för jag bara plötsligt ville. Det börjar verka kärlek, banne mig, sånt där som händer andra tänka sig. Det mesta pekar på att jag är kär och så. Men för all del, jag kan ha fel. Det börjar verka kärlek, banne mig, sånt där man ser på bio, tänka sig. Den nästa pekar på att jag är kär så. Men för all del, jag kan ha fel. Jag kan ha fel. Då lämnar jag över till publiken, för det är ni här i Olofssons lada som då beslutar som vanligt vem som får återvända till skolan. Är ni beredda? Okej, okay, då vänder jag mig först till er som tycker att Sabina ska vara kvar på Fame Factory. Ni trycker nu. Ni övriga som då tycker att Kalle är självklart att fortsätta på utbildningen, ni tycker nu. Och då fick jag ert beslut i min hand. Lika spännande varje gång. Åh, så tajt. 52% mot 48. Jag förstår att ni har haft lite tufft här i publiken att besluta. Den som då med 2% marginal nu får stanna kvar på Fame Factory är Sabina.
Då lyckönskar vi självklart Kalle till hans fortsatta karriär som artist utanför Fame Factory-skolan. Och så blir han ju faktiskt pappa om en månad sådär. Vi säger jättegrattis också till Martina som är kvällens vinnare. Och ni där hemma då, håller ni med juryn? Håller ni med publiken här? Det får ni gärna tycka till om på TV3s hemsida. Famefactory.nu, då kan ni gå in och tycka precis vad ni vill. Och även så har ni chansen att vinna en Renault-bil. Kan ni inte få nog av Fame Factory så finns det ju faktiskt också en skiva ute i butikerna som är alldeles ny. Ja, på måndag då fortsätter vi resan på vår skola i Skara. Då ska vi få träffa den nya rektorn. Vem kan det bli? Missa inte det. Pretend that we just met for the first time. Let's forget and start again. Moment back in time where we lay down, made your mind right to the end. Close your eyes and take you back to heaven. Hoppas du bokar TV-soffan resten av kvällen, för nu är det dags för långt.